Vi kommer testa ett scenariospel på hela klacken. Det är säsongens första. Det kommer gå till så här att gula kommer stanna här inne. Röda kommer gå till potter. Vårt jobb som gula är att ta en brevlåda som vi ska gå och hämta snart. Härifrån till träskullen. När vi har tagit den dit så ska vi ta den upp till toppbunken. Och sen ska vi hålla den där till spelet är slut. Om ni kan ta den någonstans, om ni skjuter ihjäl den som bär den, så får ni ta tillbaka till träskullen. Och gör ni det så har ni vunnit. Okej? Okay? Om vi inte lyckas ta upp den eller hålla den där uppe så har ni vunnit. Vårt jobb är att ta upp den dit först och sen dit upp. Då vinner vi. Ni spanar på potter. Vi spanar här. 2-2 respawn, så att det är 2 pers åt gången som får gå ut. Eller så får ni vänta 2 minuter på att spana om ni är själva. Och så har ni 2 medics. Är det något som är oklart med reglerna? Raka motsatsen mot Pipsy sen. Ja, men vi ska komma upp en backe som det har. Häng på dem, vi tar terräng. Fram till träskullen. Stenarna! Nedanför där! Röda, du kör på träskullen! De är, alltså, de är rakt där uppe. Jag vet. Du är träffad! Lövkabben på träffkullen, du är träffad! Lövkabben på träffkullen, du är träffad! Han hade ingen orange duk, så det var bara det. Stocken! Vi har massor av fi däråt. Ingen aning. Har du samband? Uppfattat. 2 på din 12. Game! Woo!
Bra jobbat!